enligt, även enligt romersk rätt. Men de har genomförts genom att folk har lurats. Det är en bedrägeri. Även om de inte säger det, så blir ju människan tvungen, för det finns ingen bra alternativ. Nej, precis. Och då, för att det ska finnas valmöjlighet, så måste det finnas tre bra alternativ. Jo. Men om det finns bara en dålig och den här, va? Ja. Då finns det ingen valmöjlighet. Då är det ändå en lurendrejeri. Ja. Som de... Man är egentligen inte... Man är rent lagligt. Man är inte bunden av någonting som man har tvingats till. Precis. Precis. Så all det här, all de åberopar att människor har signerat de här chipkorten och därmed har gett sitt medgivande stämmer inte. För de såg inte de här, de kunde på alltså, inga... De är helt beroende av att de kontrollerar betsystemet. Precis. Och även finanssystemet och hela matkedjan och bostadsmarknaden. Det är fruktansvärd diktatur. Och den här diktaturen så ska ju formuleras. Ja, nu i Sverige dessutom så tänker de ju att det är inte säkert, men de vill göra att vissa saker inte alls ska behöva dras i domstol, utan att det ska bara beslutas. Just det, just det. Och domstolar finns inte längre. Det här är inte domstolar. Nej, men inte ens inte ens det. Domstolar. Ja, inte ens det, precis. Men bra då, men då kan jag också ta det lite lugnare idag och vi får ju överleva det här. Ja, vi måste uppehålla balansen. Precis. Och hur mår vår älskade son? Han mår hyfsat. Han har fått lite mindre huvudvärk. Han hade lite huvudvärk i morse, men han kommer över till skolan. Jaha. Mm-hmm. Okej. Okej, skolan. Ja, nu ska de ju helst ut och plantera potatis snart. Mm. Så jag tror att vi får satsa på att alla skolor får köta det här. Ja, det... alltså vi måste ju peka med hela handen på det som är rätt. Men de som är totalt biopotiserade i sina mallar, de kommer förmodligen fortsätta på sin självmordsväg. Ja, ja. Men jag bara tänkte, vem ska vi säga att ska utföra den här matplanteringen? En sak är ju istället för att alla såna här låtsasjobb som Arbetsförmedlingen hittar just på att hålla folk sysselsatta. Just det står redan i mitt beslut. Just det, det var där. Det var fantastiskt, precis. Och sen kan man ju... Man kan ha fler också. Man kan ju... Och ni skrev om ungdomar också, väldigt fint där. Jag skrev inte något direkt om ungdomar i den, men... Jo, det fanns någonstans att ungdomar kommer att få bättre mål numera, därmed. Än de som kommunistiska och allt det där. Ja, det där var farfars text. Just det, den är i slutet där. Mm, så där. Men man... barnen ska ju också helst ta hand om sådan och så. Ja. Jo, nej, det är riktigt. Den texten är helt fantastisk. Det är nog det, jag har inte läst så mycket som min farfar skrivit, men den fanns sparad som en tryckt sak som han hade låtit trycka upp som flygblad. Ja, ja. Och den hade han skrivit 1943 och den är helt fantastisk, den texten. Ja, visst är den det. Visst är den det. Och det är precis med de här termerna som hela bedrägeriet... Han använder ett ord också, likvidera bönderna. Precis. Och det är det de har gjort. Och, ja. Och han visste det rent konkret. Det var ingen slump att han använde det ordet. Nej. Jag har inte diskuterat det med honom. Jag var 7-8 år när han dog. Men han besökte Ukraina efter att kommunisterna hade mördat de självägande bönderna. Han fattade vad som hade hänt. Wow.
Hur kom han dit, vet ni det? Det var på inbjudan av kommunistiska partiet i Sovjetunionen, som en grupp svenska och andra europeer fick resa runt i Sovjetunionen. Och utreda det här, ja? Nej. Och resa runt för att bli övertygade om hur underbart fantastisk kommunismen var, så att de skulle åka hem igen och berätta för folk om den underbara kommunismen. Ja, ja, han lärde sig något annat, va? Han trodde inte på det från början, men han... Han tog ju chansen. Han har ju undersökt allt i hela världen. Orsaken att de ville ha honom var att han redan var en känd, uppskattad talare som körde runt i sin T-Ford och höll tal i hela södra Sverige upp till Jönköping i Folkets hus. Och han drog stora skaror som betalade för att höra på honom. Så han hade rest, han hade varit i stort sett i hela världen, och han kunde jättemycket och förstod jättemycket. Ja, helt fantastiskt. Helt fantastiskt. Han gjorde det fysiskt, det som vi kunde göra på internet, men han hade ju inte internet. Helt han otroligt. Gjorde det fysiskt. Helt otroligt. Helt otroligt. Vilken man. En riktig kon. Men han inte har sett Elsides uppslaget i Hallandsposten 1933. Det var ett uppslag, det är wow, världsrevolutionär eller något sånt där, stod det om honom. Men har ni någon bild av honom? Ja, jag kan skicka länken som ligger på min blogg där ni kan ladda ner den här sidan. Ja, det ska ni, det är fantastiskt att ni använder det här i ert, ja, det är verkligen det här generationsvisdom, det är det som vi ska ju förankra oss i. För det är bara där, från levande människor, som vi, inte från de här skripterna som de har falsificerat, men människor som vi litar på, som verkligen gå och bygga det här på. Jag ska tänka på den länken, men sen måste jag tänka på annat. Ja, okej. Må allt bli så jättefint i er dag. Tack, detsamma. Tack så mycket. Kram, kram. Hej, kom, hej. Och må allt bli så jättefint i er dag också. Vi älskar er.